Om jag skulle rekommendera en skola i Göteborg och även i Norden skulle jag säga kom till Wardens Company. Alltid efter kanske 12 veckor av en termin så har vi den stora showen. Och den är, alltså det är det bästa, det är det man längtar efter hela tiden. Då bygger vi en stor scen på Musikens hus och får alla visa upp sina danser för en stor publik. Och det, ja, det är så roligt och fantastisk, fantastisk känsla. No, to tell you the truth, I never really fit in, but that's